Hej allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny video. Hej min lol. Den här gången ska jag hålla på faktiskt Fortnite fyllt ett år. Yay! Så de har gjort lite challenges som går ut om 13 dagar. Och en av uppdragen är att man ska dansa mellan olika tårtor. Så jag tänker visa i den här videon på kartan var de här tårtorna finns. Så att jag tänker visa på de här tårtorna var de finns. Eller var de här tårtorna finns någonstans. Så att ni kan hitta dem väldigt lätt och så. Så men glöm inte att göra det. Glöm inte att likea. Så vet den här videon så kör vi igång. Okej. Vi börjar med den här första. Den är ganska lätt att hitta. Jag vet inte om det finns flera tårtor, men kan vi mycket gärna kommentera det då. Så en tårta är ganska simpel. Den finns här i Platten Folk. Den ska vara ungefär här. Någonstans här ska den vara. I Platten Folk. Sen en annan tårta. Den här vid Lazy Link. Ska vara här, på den här plattan typ. Så det ska vara så. Och sen den tredje tårtan finns här. Whiskey Reels finns här uppe. Nej, den finns någonstans i det här området finns den. Kommer inte riktigt ihåg. Sen tredje tårtan, eller fjärde tårtan, den här i Lonely Lodge. Den ska vara här typ. Där ska den tårtan vara. Femte tårtan är vid Retail. Den ska vara här, mitt i Retail. Sen, sjätte tårtan i Paradise Flames. Här ska det vara. Nej, där. Här ska det vara tårtan. Sen här i Retail finns en tårta. Mitten här. Och sen finns den under här borta i Slot Factory. Vid toaletten finns den. Och sen har vi Greasy, den tionde tårtan, mitten av, vet inte det hela, vet inte, Greasy Bro. Så att, jag hoppas det var alla tårtor jag fick med i den här videon. Jag antar att någon av er redan har... Ja, jag antar att ni redan, någon av er har, redan har alltså, hittat någon tårta, så jag hoppas att ni har kunnat liksom fått lära eller fått veta var tårtorna finns. Så får ni ha det så riktigt, riktigt gött, så ses vi i nästa video eller stream. Så ha det så gött, vi ses, bye bye, hej då!